torp. Själva huset är över 100 år gammalt. Och det är ju timrat hus då, så det är stora stockar. Som man bygger upp huset. Och sen har man byggt till det, så att från början så var det bara ett litet kök och ett rum. Sen kunde man klättra upp på vinden också för att förvara saker då, men man sov inte, eller man var inte där uppe egentligen. Och det sägs att på den här lilla ytan då, som var kanske 30-40 kvadratmeter totalt, att det har bott en familj här som hade 10 barn. Och man undrar hur det gick till, hur de klarade. På insidan finns det ett draghetsfack. Jag får liksom nyhetsbrev från Under plånboken. Ja, du sa Jag filmar ut i fönstret bara. Det är så här cutaway shots, så typ om man behöver en övergång till en annan scen, då kan man använda det emellan. Det är ju väldigt olika hur man firar midsommar i Sverige. De flesta tänker nog på hur det går till i Dalarna. Det är väl det som är det traditionella svenska midsommarfirandet, när man reser midsommarstången som är gjord av björkris och blommor. Och sen dansar man och spelar folkvisor och sådana här saker, och folkmusik kan man säga. Så många uppfattar det som genuint svenskt då, det som. Och det är inte likadant här nere heller, om man tänker i Närke eller Östergötland, utan det är ju väldigt speciellt. Det man tänker på är ju Dalarna, tror jag, när det gäller den typen av midsommarfirande. Sen är det väl det här att man äter sill och färskpotatisen har precis kommit, så det är jättegott, och jordgubbar. Så det är ju till allt det. Och det tror jag de flesta i Sverige äter. Så att det är lite speciell mat sådär runt midsommar. Jag tror att det kanske är så att man gärna vill komma ut i naturen. Så jag tror att många alla som kan liksom lämna storstan och ge sig ut, och vi i Sverige, vi älskar verkligen naturen. Det finns ju en del traditioner runt det här då, att man till exempel plockar olika sorters blommor, kanske 7 sorter, och lägger under kudden midsommarnatten, och så drömmer man om den man ska gifta sig med. Jag tycker att det är jättehärligt med ljuset. Och det är ju inte alltid det är soligt kanske på midsommar, men det är ju alltid ljust. Och det tycker jag är härligt. Och sen är det ju alltid roligt om man kan träffa familjen, och man kanske inte gör så ofta, sina barn och barnbarn och sådär, och äta lite gott och ha det trevligt.